Jano der Gefühle, mens lips all song a dir, o bande trug från stan, o djupboxen slår ett drill, o telefonen vill ha en röka, o spotlighten i ett sökarljus, o i dörren en sumobrottare med IQ som en stolpe, och du får inget mer från honom. För pianot är på fyllan, för pianot är på fyllan, inte jag. Jag ser framför mig hur den här klubbstämningen i Göteborg, den depraverade klubbstämningen som var, och hur vi sitter där och börjar liksom nysta upp vårt gamla liv som vi hade fått. Vi hade fått någon slags blockering, så vi hade glömt allting. Vi växte alltså upp i en liten håla som heter Glömskeboda, och som bröder. Alltså vi hade inte samma pappa, men vi hade olika mammor. Så. Och det var en mycket speciell plats. Som närmaste granne på andra sidan gatan så bodde det en kille som hette Eddie Bengtsson. Och han var lite äldre än oss. Han hade precis fått sin första bil, en Buick. Den här Björken hade ett hål i ena framdörren. Mycket märkligt. Och detta påstod Eddie att det kom från en skottlossning. Och att det var en rånare som hade ägt bilen och sen blivit beskjuten och dratt därifrån. Så nu för tiden hade det räckt med att han åkte förbi Jakobsberg centrum. Precis. Grannen med Eddie bodde Sonja Nawinski med polska föräldrar. Sonja var tjejen som var först med allt. Hon var först med att dra hem killar efter skolan. Hon var först med att lämna killarna. Hon gick omkring och skrapade begagnade buggtuggummin från asfalten och tuggade på. När hon blev lite äldre så kom hon på att man kunde töja ut de här och använda dem som kondom. Och det är det här lilla smågruset som samlas i tuggummina när man ligger på trottoaren. Det blev som en förebild samt för kondomen Näcken. Det var Sonja som stod för det här. Sen hade vi Ricky Falk. Ricky Falk levde någonting som vi kan kalla idag, när allting ska ha en ny benämning, Tourettesk kleptomani. Han kunde inte gå förbi en bil utan att plötsligt så fick han en blackout och sen satt han i bilen och var på väg någonstans. Så det kommer nog mer om honom sen när man hittar en del information om honom. Alltså, jag vill också berätta att anledningen till att vi gör den här föreställningen nu så här många år efteråt, det är att alltså, då i Göteborg så kunde vi sitta där och ljuga ihop vad som helst om de här människorna. Men idag så har vi ju blivit, under de sista 10 åren, blivit Facebook-vän med allihop. Så de skriver och kräver att vi ska göra det här nu för att vi ska komma med sanningen. Och alltså, vi hade helt enkelt sysslat med fake news för 30 år sedan. Men nu är det sant allting. Kvar. Det är Liselott. Den undersköna Liselott som vi alla var kära i. När hon var 12 år så råkade hon ut för en rullstolsolycka och fick sitta i bil i 2 år. Och på något sätt så kom det att symbolisera hela vår tillvaro där. Vi ville därifrån, men vi var liksom fast.
Jag kan säga att den här låten är tillägnad. Tills barndomen